Mitt namn är Hampus Hannula. Jag jobbar som Key Account Manager på Bredband2. Det undgår väl ingen att utvecklingen går i en rasande fart. Tittar man bara rent historiskt sett så tidigare så låg företag på ungefär 80% interntrafik och 20% av trafiken exponerades mot internet. Idag är de siffrorna de omvända. Och detta beror mycket på grund av de molnbaserade tjänster som numera erbjuds som då underlättar IT-drift för företag och gör att man kan ha en mer slimmad organisation. Men det är ju också så att ju större exponering du har mot internet, desto större blir också säkerhetsriskerna. När man pratar om datanät och nätverk så pratar man ju ofta om olika lager. Och här är det viktigt att man skyddar alla sina lager i IT-miljön. Där har ju MSB ett antal riktlinjer för cybersäkerhet och deras rekommendationer innefattar då bland annat skydda ditt nätverk, till exempel ett DDoS-skydd och en brandvägg. Skydda dina enheter som du gör med ett antivirusskydd, klientskydd, där du även då sen kan ha ett DNS-skydd och då även ett MDM-verktyg. Och sen handlar det om lösenord och autentisering som lösenordshanterare och tvåstegsverifiering. Och sist har du då till exempel VPN för distansarbete. För att få ett så bra skydd som möjligt och en så lätthanterlig IT-miljö som möjligt så förespråkar vi ju att man tittar på en helhetslösning. Då vet man också att lager på lager-tekniken samspelar och på så sätt optimerar man övervakningen och samspelet i hela sin IT-miljö.